Nej, jag kommer inte att liksom, fortälla mig själv introducera mig. Varför det? Jag kommer inte att introducera mig själv. Hej allesammen, Bella Ponja. Nej. Hej, hej, hej. Jag har en färdig. Hej. Oj, damn, det lagger. Jag liker inte när jag filmar. Det lagger smärt. Det är därför jag företräcker att lägga musikvideo. För idag lagger inte Ponja. Ja, men liksom när du lägger in på Sony Vegas så blir det inte lika laggete liksom. Så då kan vi ta det. Nå vet alla att jag bara har 80 star coins. Oj, herregud. Den lät här. Oj. Jag sparkar. Det är rart. Au, oj. No, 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 no. Jag satt halvvägs level 10. Eller, du? Jag begynte att lura, är du level 10 liksom? No, no. Du har gått ner 7 leveler. Ja, ja. Nei, 8, fordi jeg er jo level 17. Ja. Hvis du har... Oh, ja, jeg trodde du sa det var halvveis i level 10. Da blir det 8. Det er noe helt annet. Herregud. Ja, men, oi, det ser ut som jeg skal hakke hesten min. Her var det her. Yes, jeg vil gribein. Forresten, Ista, som heter at jeg ikke vil ha store bein, ikke gribein. Hva fikk du nå, da? Jeg fikk store bein, og det er akkurat det jeg trenger. Jeg trenger bare 60 av dem. Oj, det där går inte bra. Oj, grej. Och kanske finner kassan. Kassa. Och där är den, jag ser den. Au. Jag känner att det är del sånt. Wow. Ser ni så? Look at those eyes. Oj. Invånare till hästen är väldigt bra. Jag liker invånare till hästen till kassan liksom. Det är så genomsiktigt. Har du musikk? Jeg har musikk, ja. Ja, men jeg sitter fast i ingenting. Sånn er... Oi, au. Det er så vanskelig når du lagger. Ah, men herre for faen. Jeg sitter fast i ingenting. Å, jeg fikk vennerskip. Kaya Deskrode, den her. Kaya Deskrode is now your friend. Det skriver skikkelig hardt. Jeg slår til mikken. Hæ? Du sa noe. Ja, jeg slår til mikken. Hørte du ikke det? Hår. Hår. Er det noe? What? Herregud, det blir sikkert skikkelig bra i sånn der. Litt sånn der. Går litt fortere, så bare. Det er fint. Det er fint. Det er fint. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Ja,
pizza och chips. Och jag sitter bara, oh shit. Okej, nu ska jag se, nu ska jag vara kungen över Mallorca nu. Så har jag liksom på den där awesome maska, vet du. I'm a bunny at the moment. Ja. Du håper du väl att det fanns Black Bunny Squad eller? Ja, för jag och Kassa driver och kedda med det och liksom bara Black Bunny Squad. Okej. Det är jättegøy. Ja, det har jag inte. Och så dör jag.